Då kör vi då. Ska jag börja måla nu då? Vi får se om folk kommer in. Vi får dela det. Okej, okay. Då kör vi. Jag har mina penslar i matolja. För att liksom lösa det upp färgen. Utan att man behöver tvätta dem och hålla på hela tiden. Så bara torkar man av dem. Så kan man köra på direkt. Nu får jag gärna skriva om några frågor. Så är det där. Det är som sagt ett litet test typ. Och se hur det här går. Lite sen börjar komma in lite folk nu. Så jag berättade igen att jag har kommer måla med olja idag. Och för att slippa liksom att hålla på att tvätta penslarna hela tiden, så har jag dem i matolja. Så då, för då torkar inte penslarna ut. Och de håller sig fräscha. Och man kan bara torka av dem en gång liksom på en duk eller så här, så är de liksom torra eller så här, utan färg sen, för att matoljan är magrare än linolja, så då löser linoljan upp sig i matoljan liksom. Så det är liksom, annars är det svårt, det är mäckigt att göra rent penslarna liksom. Det tar liksom jättelång tid att få dem helt rena annars. Så det här är ett smart, smidigt sätt att hålla, förlänga livslängden på sina penslar. Tänkte jag skulle måla moln. Moln är någonting som jag gillar, måla. Jag vet inte riktigt, det var väl något år sedan som jag fastnade för moln. Jag visste inte riktigt varför egentligen, men det är väl deras former. Deras runda, fluffiga former typ. Och att de hela tiden är perfekta, även om de ändrar sig. Så, eller att de ändras hela tiden gör att de är perfekt hela tiden, att ingenting är statiskt. Det här linolja som jag har kokat med härts. Damhärts är en slags kåda eller sten typ. Som man använder. Jag vet inte riktigt vad det är typ. Men jag fick lära mig det på Östra Gevje. Och då egentligen ska man ha liksom förtunning i och så här också. Man brukar lösa upp damahärts med terpentin. Men i och med att terpentin är giftigt så kan man koka det med linolja. Då smälter man damhärtsen ner i linoljan istället, så slipper man ha förtunning. Nu blandar jag till, så då har jag den blandningen och vit färg här som jag blandar tillsammans. Då ska jag börja måla lite moln. När jag målar moln så brukar jag tänka på att en sida på molnen måste vara plattare liksom. Än de andra. Vi ser någon som skriver här. Okej. Okay. Så kör vi nu. Det blir lite rosa målen här. Ja. Får vi se hur detta går. Och då är det liksom att man drar den runt så här. Sen är det ju liksom vitt på vitt, så nu kommer det inte synas så mycket, men det kommer komma fram sen när jag lägger på en bakgrund bakom molnen.
är ju smart att måla upp dem liksom lite så här, så man har lite linjer så man inte behöver måla upp en bakgrund på hela duken liksom, innan man innan, för då blir det mycket mer färg som går åt då liksom. Då kan man måla upp lite linjer så här. Så tänker jag på att den här undersidan på månaden, den ska vara liksom längre, den ska vara plattare. Och då upp på sig liksom vara lite högre, lite mer skillnader just för att få den typ vara fullig liksom på rätt håll. Men om det syns inte så jättemycket nu. Det kommer att synas mer sen när jag börjar måla på en bakgrund. Jag kan byta färg på målen också. Kan jag göra dem lite mer... Kan jag göra dem rosa kanske? Jag säger att jag ska få in en sol också. Jag gillar att måla solar. Undersidan då blir liksom plattare under till och så lite högre uppe på just för att man ska få en molnkänsla av dem. Ett trick är också att aldrig liksom egentligen måla med för, alltså en helt slät färg, utan liksom kan gärna ha två färger samtidigt som man målar med. För att få in ett djup i färgen automatiskt liksom. Man har lite lila här som jag blandat ihop också. Kan jag ta lite lila och bara dra i. Så det är liksom inte alls mycket, så egentligen måla med den färgen som redan finns. Men då liksom jag bara tar lite av den lila in i det så att det liksom blandas upp. Och helt plötsligt så har man fått lite volym. Att någonting händer i molnet väldigt mycket av sig själv liksom. Och man då lägger mycket tyngd nere i molnet liksom, och mycket färg nere, så kommer det bara liksom uppfattas som ett mycket tyngre moln. Lägger man bara mycket färg i mitten så kommer det kännas som ett mer lättare moln. Då har man så här, jag vet inte, färglära att göra typ. Jag vet inte riktigt, det är lite såhär... Ta lite mer rosa... Bara dra ut och sen kan man fylla i linjer och lite så... Förstanta drag i molnet med lila färg så att just tydligare att det är olika former. Så man inte bara liksom... Målar allting enfärg för att bli allting platt. Så, ska jag bara måla på lite för ni frågar frågor. Jag tänker att jag målar färdigt den här molnen lite. Och så när man målar så här moln och saker som är lätta och fluffiga liksom, så är det viktigt att aldrig dra raka streck, för då blir det väldigt hårt. Om man hela tiden gör runda rörelser så blir det också runt och fluffigt. Man måste tänka på att penseldragen är väldigt viktiga i målningen. Det sätter väldigt mycket karaktär på målning liksom.
Så det är rätt så bra att tänka på. Nu blev jag sugen på att måla solen faktiskt. För jag tänker att den ska liksom ligga lite grann bakom ett moln. Så här har jag lite gult. Ska jag försöka använda. Får jättegärna ställa frågor i chatten. Om det är någonting jag undrar. För jag pratar gärna liksom om processen och hur man tänker och sådär. Svårt att... Eller sen kanske ha skrivit. Okej, här är lite frågor. Det här. En t-shirt. Alltid har med sig något tyg eller något sånt är bra att torka med. Och jag börjar med molnen. Just för att jag inte ska behöva måla hela en färg och liksom använda jättemycket färg till det. Utan nu kan jag liksom efterhand bygga upp. Vad jag vill ha. Jag kan också välja ändra bakgrunden efter hur molnen blir. Liksom, om jag vill ha lite ljusare och sen mörkare och så. Jag vill jobba med konst för att det är en frihet. Det är liksom det enda som gör att man kan göra vad man vill. Och liksom experimentera med saker och... Liksom jag får liksom ett utlopp för allting som är alla liksom idéer och sånt som jag vill göra. Det är därför jag gillar att jobba med det. Det är liksom när man väl har börjat med det så kan man inte sluta riktigt, utan man måste liksom känna på den känslan av frihet för att liksom förstå lite där med, tror jag, liksom just för att verkligen kunna sätta sig in i det. Det var också verkligen någonting som jag fick upp ögonen för när jag började plugga konst på Östra GV. Att man liksom wow, här kan jag liksom verkligen bara få göra precis vad jag vill. Det finns inga regler, det finns inga gränser. Det finns liksom, ja, liksom den konstnärliga friheten gillar jag att använda mig av. Att jag faktiskt, ja men alltså använder den också, men också på ett respektfullt sätt liksom. Att jag gör konst och det är... Det är seriöst liksom. Jag är inte något flum eller något så liksom, utan det är någonting som är viktigt. Alltså. Några på sol här. Det är samma sak där igen, kan man liksom lägga in lite orange eller lite rött just för att få upp lite liv i den. Man kan också liksom måla både varma och kalla färger. Det är bara att få liv i målningen liksom. Ska jag klart en större pensel kanske till det här. Men det är inte så. Samma sak här, liksom, tänk på att liksom, göra runda penseldrag. Då kommer den också kännas rund. Liksom. Jag tycker det är rätt fint när de syns också. Att de liksom kommer fram. Att man att inte är liksom, helt platt, helt slätt. Liksom, då dör liksom målningen. De måste få leva liksom. Ja, Patrik, svår fråga alltså. Det är väl, jag kan nästan känna tvärtom
att typ så här, vad ska jag måla för något? Eller så här, vad ska jag liksom hitta på? Och nu har jag liksom målat den här dinosaurien. Och sen så bara blir det liksom ändå att man målar det igen liksom. Men samtidigt så är det ju en, och så försöker man liksom hela tiden pusha sig till att vänta, nu har jag precis målat, så jag måste måla någonting annat hela tiden. Jag måste göra någonting annat än det jag har gjort. Och jag gillar ju att vara emellan saker som finns och inte finns liksom. Och sen är det ju liksom vardagen mycket som man hittar inspiration till figurer och sånt som jag använder mycket i mitt måleri. Det är liksom omöjligt att säga liksom, utan det kan komma från ingenstans liksom. Och ofta är det liksom att jag försöker medvetet försöker liksom hitta varianter på samma figur liksom, som jag har då använt. Eller jag vet inte om det var svar, det finns liksom inga svar egentligen typ, utan det blev mycket så alltså. Penslar alltså. Jag har sjukt många penslar. Och alla är väldigt olika. Och det är... Jag kan rekommendera att inte köpa dyra penslar. Utan det är roligt att ha många billiga. Som man inte bryr sig så mycket om. Som man kan liksom kötta med liksom. Och sen är de... Alla är lite olika. Och det får man hitta... Köpa på sig och hitta liksom det som man tycker om. Jag har varit i Kina och köpt väldigt många så här penslar liksom. Som är typ bra, men de är ändå billiga, så det är väl schysst att kunna försöka hitta sådana ställen, typ köpa någon rea ut och så liksom. Typ. Jag kanske ska måla en figur, det är lite sugen på. Och liksom, då kan det bli lite vad som helst, men en sköldpadda kanske hade varit kul. Måla en sköldpadda. Jag har lite färger här som jag blandat upp sen innan. Jag har en turkos här, så jag kör en turkos sköldpadda. När jag väljer färger på molnen, då blir det väl oftast att man... ingen aning alltså, utan det är vad man känner för. Och så jag brukar väl tänka rätt så mycket på varmt och kallt. Och så brukar jag också tänka på att när jag använder en färg, så vill jag oftast använda färg som lyfter den andra färgen, eller som har ett samspel med den färgen. Och det är någonting som kommer efterhand, som man själv får en känsla för vad man tycker är relevant eller inte liksom. Så jag menar nu, jag menar turkos och rosa passar väldigt fint ihop liksom, för de är komplementärfärger. Eller så här, grönt och rött är komplementärfärger, och då turkos och rosa skulle väl kunna bli det också då typ. Inte riktigt kanske, men och när jag målar figurer så tänker jag väl oftast liksom att jag ska försöka måla det fritt, så försöka måla någonting som är roligt. Och faller oftast tillbaka till vissa drag som är samma liksom. Jag liksom till exempel kommit på att jag ofta har en öppen mun och tunga som hänger ut. Jag vet inte riktigt var det kommer ifrån liksom. Och
Jag gillar också att vända och vrida på perspektiv typ. Så att du inte bara får upp här där från ett håll typ. Men jag kan se här, jag kan få in en sköldpadda här. Jag tänker att jag ska måla den uppifrån idag faktiskt, varför det? Och ibland så tar jag upp, ibland tänker jag liksom, oh shit, hur ser det ut liksom, eller hur målar man det då? Då brukar jag ofta få googla det, då får man en bild på det, och då försöker man liksom hitta saker som är viktiga. Liksom, vad är viktigt för den karaktären liksom? Så sköldpadda är ju väldigt, väldigt rund liksom, tänker jag. Jag tänker också att sköldpadda är så här, typ lite farliga typ ändå. Att de kan bita sig till oss, de är liksom aggressiva liksom. Men ändå så här stenåldersdjur liksom. Nu blir den här en enda färg, men vi får se sen liksom när man har målat färdigt en lite, kan man lägga till lite andra färger. Lägga till någon... Du menar som... Alltså som bildlärare då eller? Ja, alltså, jo, det har jag funderat på. Jag funderar på att bli så här bildterapeut eller bildterapi och sådana saker jag funderat på. Mitt favoritdjur, att måla, jag gillar dinosaurier typ. För det är liksom ingen riktigt som kan, säga hur de ser ut, men man ser ändå att om man målar en dinosaurie så ser man ändå att det är en dinosaurie liksom. Så det är kul. För det finns liksom inte så mycket... Det finns liksom inga gränser där. Så jag fick inte med mig någon... Skulle ha någon riktig... Ha någon grön. Så jag fick bara med mig mörka grön också för att blanda till en ljusare grön. Jag har ju sapp grön, jag gillar det jättemycket. Den är så här supermörk liksom. Den är ju typ helt svart. Om man ska se vad som händer när man tar i bara lite vitt. Bara så här, bara en liten klick vitt liksom. Du ser hur den liksom helt plötsligt blir grön liksom, eller mycket ljusare. Så jag ska ha lite mer vitt i. Oj, jag har redan streamat i en halvtimme alltså. Jag hade kommit att vara rädd för att jag inte skulle hinna liksom. Eller för att jag skulle bli färdig för snabbt liksom, att en timme var för lång tid liksom. Det skulle nog kunna bli bra på en halvtimme typ. Det är så jag har lite, jag har på en halv så här. Tänker att den liksom är rätt så... Beten. Det är så här ank. Men det där är ändå bra. Det där är fan riktigt bra. Det handlar om att sluta i tid också liksom. Att inte hålla på för mycket och för länge liksom. Och det är som nu är huvudet i profil liksom. Och det är ju nice liksom, för då ser man
kan du liksom jobba med ansiktet och så liksom. Men det är inte så kul att bara ha liksom två ben, alltså då är det hellre fyra ben, eller fyra ben här nere typ. Men det blir nog, målar nog ändå, alltså, fyra ben rakt ut liksom. Man bara får känna för det liksom. Så det blir liksom, för då är det som att man vänt på perspektivet och det blir, man får fundera lite på vad det är som händer. Ja, lite. Så en liten svans också, tycker jag. Så. Då har vi en sköldpadda. Vi ser 8 stycken som är inne och kollar ändå alltså. Det är ändå helt okej för vår första gång liksom. Jag har lite orange i solen. Det är liksom bara pytteliten droppe gör jättemycket. Så är liksom, min gula färg är så känslig liksom för andra färger liksom. Solglasögon och så här i mina solglas som jag tror hoppar över det idag. Så jag kanske är lite tung, så får man backa hela tiden lite. Backa lite och kolla så här vad man tycker och vad man känner. Och så. Man kanske skulle ha en, man skulle kunna lägga in en liten ö här eller någonting typ. En liten palm kanske. Här är det lite tungt. Här skulle man antingen, alltså då har man en grej här och en grej här. Så balansera upp det med någonting som är ungefär samma höjd kanske. Så man får en balans i rörningen lite. Kanske ha en haj här. Som jagar, det blir kul. Jag har någon blå och grå här. Gör den lite ljusare så blir den bra hajfärg faktiskt. Och nu är det liksom sån grej som har varit. Om jag hade varit målat vanligt för att så hade jag nu googlat en haj liksom. Och så har sett liksom, fått någon lite, för nosen är lite, jag ska liksom vara lite trubbig typ. Så att, för annars så kommer det inte kännas som en haj. Man ska liksom vara lite som en båt, lite som en båtform. Sådär lite, tänker jag, en schysst hajnos liksom. En ny pensel också. Jag har köpt mina senaste penslar, köpte jag faktiskt på Hornbuff typ. Hittade jag ser hon står, jo, Vince och Newton penslar.
Alltså typ 4 stycken för 50 spänn liksom. Det är de bästa penslarna jag har köpt, tror jag. De är väldigt, de är syntet liksom. Men de håller ihop i stråna väldigt bra. De är lätt rena och de liksom glider bra liksom. Så de är nice faktiskt, de kan jag rekommendera. Blandar upp en ljusblå grå färg här till en liten haj. Så ungefär, typ, oj. Svårt att hitta den färgen ungefär. Så ska man ha munnen här då ungefär. Det kommer inte bli någon vidare haj här. En haj ska se farlig ut, jag vet inte om jag kan lyckas med det. Nej, det har inte... Jag vet inte vad de fel här i alla fall. De ska vara lite så svetsiga fel, typ. Och så... Gå ner lite och så... Jag vet inte om jag ska sluta så. Ja, det blev en delfin. Det är fint, en väldigt kort nos typ. Det är liksom bara kläder på och så får man liksom ändra det sen. Det ska liksom vara spetsigt. Spetsigt där liksom. Så. Kan inte spela så stor roll. Kanske bättre var jag en fisk liksom. Får man läsa in det som en haj själv om man känner för det. Blir det en späckhugga eller någonting? Jag vet inte fan. Ingen aning alltså. Men ja. Så det blir. Det är inte så allvarligt det här liksom, det är en målning, det är inte mer än det. Det ska vara kul liksom, för att inte vara så... Det roliga är inte att hitta någonting som är perfekt eller så som exakt som en vit haj, utan det roliga är ju att hitta en form på hajen som ser rolig ut. Som man kan skratta åt liksom. Det är ingen som skrattar åt en fotorealistisk haj liksom. Det är inget roligt liksom. Så jag vet inte varför jag ska kämpa med det egentligen. Därför bryr jag mig inte jättemycket om det heller. Man ser liksom att det är en fisk liksom. Det är det viktiga. Och nu om jag inte fastnar vid att det måste vara en haj, då kan jag också göra mycket mer med det. Då kan jag gå loss och välja vilken färg jag vill på den egentligen. Då kan jag måla den knallgul, knallorange eller vad som helst liksom. För de har redan släppt tanken om att det måste vara en haj. Och då blir man helt plötsligt så mycket friare i det man håller på med. Och då blir det också mycket roligare att måla. Skönt att man har ut liksom lite linjer och så man får någon struktur och sen kan man alltid måla över det som man inte gillar. Så här var det rätt mycket kladd typ, så man alltid fyller i med någonting sen. Kan man
fick upp med bakgrunden sen eller någonting. Du blev liksom nästan en späckhugga eller någonting efter. Och nu när man har släppt idén om att det ska vara en haj så kan man också ha en annan typ av tänder eller så här liksom när man målar den. Det är också det här typ att få in en relation eller någon liksom att om man lägger in olika saker i en målning så är det nice om man kan hitta en relation till de här eller en samhörighet, en rörelse eller någonting liksom att det inte bara blir en bluff och att det är liksom olika historier olika, eller det kan man också göra om man känner för någon. Jag brukar gilla att liksom kunna sätta ihop det på något sätt. Så att det där är liksom någon, det är liksom en anledning. Eller, den behöver inte alltid vara jättetydlig. Och jätte liksom genomtänkt kanske. Kanske till och med kan vara svår att se ibland. Men ändå att det finns någonting liksom. Och så är också här, när jag målar den här, i och med att jag lägger på olika tjockt med färg så blir den också olika ljus. Vilket också gör att det blir att den liksom börjar leva, att det blir liksom ett djup i den. Att allting är helt och håller till samma färg. Det som gör det lite mörkare här för att markera vingarna och göra lite ljusare kan man säga. Så blev det ringet, man ser liksom att det är en skillnad på fenorna här. Så jag är snart färdig. Nu är jag lite sugen på att göra lite ansikten och liksom fylla i munnen och tungan och tänderna lite så. Så jag kan hitta på för något. Så kan man göra lite såhär långa drag för att liksom släta ut det lite lätta drag liksom. Man inte trycker för hårt liksom. Men när det är färg av allt liksom. Det ser liksom ganska ligger liksom löst i handen. Och den gör att man har muskler liksom. Just bara för att liksom få det lite jämnt. Och det är väldigt klasigt. Det är det här med som är fördelen.
Du ser att han håller och knappt han liksom greppar på sig, så att han inte vill ha, jag vet inte, att avsluta när du lyfter penseln ska synas liksom. Då undviker man genom att man har spelat lätt. Så, någonting. Ja. Vi ser vad... Typ så här mycket. Jag drömmer faktiskt inte så mycket. Jag använder inte mina drömmar på det sättet, skulle jag nästan kunna säga då. Att liksom... jag försöker inte komma ihåg det jag drömmer. Utan jag... Ja, drömmar är ju speciellt alltså. Alltså mitt förhållande till drömmar är ju mer att drömmar är någonting som man behöver liksom, och inte någonting man ska analysera liksom, utan att det är liksom någonting som kroppen gör för att den behöver bearbeta det liksom, snarare än att det är någonting som måste komma fram. Sen så liksom gräva ner sig i det, i förhållandet mellan drömmen och mig själv, så använder jag drömmen som det som jag tänker att kroppen har drömmen till, att försöka liksom läka eller liksom bearbeta det som har hänt och så. Så du menar om en dröm, så här typ att om man drömmar liksom tyder någonting för en liksom, eller om man drömmarna har en betydelse liksom, så tänker jag att då är det liksom upp till drömmen själv att visa det. Jag ska inte behöva leta eller rota runt i dem. Drömmar funkar mycket så att om man tänker mycket på dem och om man liksom förstorar dem liksom, så blir de också större. Liksom matar man dem så blir de större liksom. Så att om jag hade gått och lagt mig varje natt och tänkt att jag ska drömma om mina figurer, drömma om mitt måleri, då hade jag börjat göra det liksom. Jag känner inte att jag behöver det, eller att jag vill liksom ta makten av mina drömmar på det sättet. Jag brukar inte drömma liksom. Om mina motiv faktiskt. Någon gång har det säkert hänt, men... Det var nog länge sedan alltså.
Jag gillar också det här med att man inte kanske alltid har alla färger som man behöver. Och att man kanske ibland liksom bara får ta det man har. Lite så. Det också blir något intressant. Och det är liksom... Så... Ingen ö utan ett träd. Eller hur? Och det är också det här att man har in ett, nu har jag liksom det gul här och gult här. Jag har liksom lite grönt här. Får jag upp en palm här så är det lite brunt, lite grönt, passar ihop med sköldpaddan. Sen så kanske en ljusblå himmel, liksom, så flyter det ihop lite med hajen. Liksom, så att det är någon, det är liksom ingen färg som är liksom i obalans eller som sticker ut jättemycket. Liksom. Det är liksom lite varmt, lite rött liksom i solen, liksom lite så här, att man ändå försöker... Kanske inte jättemedvetet, men ändå lite medvetet har lite balans liksom. Lite så här, tänker lite på vad man väljer för färg och varför. Så att det inte liksom blir några jättekonstiga kontraster liksom. Alltså bara liksom göra en pall så här, rätt så enkelt, kul liksom. Det är väldigt lätt att... För att det ser ut som en palm nu och gör den lite böjd. Sådär. Har man rätt så fint, kanske ska ha en. Då får jag ha en liten till här. Så liksom, har den lite mörkare. Så där har vi två perfekta palmer. Nu var 10 minuter kvar på den här workshopen, så jag har hållit på en timme. Så då... Men från sättet jag börjar med målningen kommer jag inte hinna klart. Tyvärr, men jag ska bara göra lite blad så här. Jag ska egentligen de bladen där bak ska egentligen vara kortare än de där framme. Men nu blev det inte visst så. Så det kommer liksom kännas som att det blir över än så. För det är så det som man ser långt bort blir mindre. Och det som är närmare det blir större liksom. Så det blir helt knasigt perspektiv här. Men det kan vara kul ändå. Jag råkar det bli så denna gången. Så där ser man väl att det är en palm. Klart man gör. Den har lite annorlunda. Så är det ju naturen också. Det är ju aldrig någonting som är likt. Aldrig någonting som är likadant. Alltså. Sådär någonting. Ja. Och nu då?
Ska vi ha solglasögon på den här sköldpaddan då kanske? Tycker jag. Ta en liten pensel. Och det vet jag faktiskt inte riktigt var de här solglasögsgrejerna kommer ifrån. Men det är väl liksom lite det här att det är tråkigt och svårt att måla ögon bara. Och så här, det är liksom bara två prickar, eller ska man liksom göra en grej av det där, att ta två ögon liksom, eller hur? Liksom, varför måste man ha en blick? Man kan bara sätta dit två på solglasögon, tänker jag. Vi får helt plötsligt en helt annan karaktär, en helt annan känsla liksom. Som har röda ögon på dig, kanske. De har ju sticka ut ordentligt, liksom. Men du kommer också bli bra med molnen med lite rött. I där blir inte de lika konstiga, typ. Tänder på den. Ja, så riktigt, riktigt tackiga tänder. Så jag gillar att måla en prysisk blå. Den är liksom, så den är helt svart nästan liksom. Supermörk. Jag gillar den. Den studsar liksom bättre med andra färger än helt vitt. Haj tänder här. Nu ska ni köra hela vägen faktiskt. Så. Och fylla i dem med vitsar och så. Så försvinner liksom det kladdiga där bara. Kanske får måla om tänderna sen när jag har fått en måla på bakgrunden kanske smart. Får man se lite vad som passar liksom. Och så kan man se här kan man som måste så här där och Thank you.
2 minuter kvar. Mm. Skulle egentligen måla ett bakgrunden nu då. Jag får se. Se vilken färg. Vilken färg man ska ha den i. Kanske någon sån här ljus isblå typ. Så vi går tillbaka till den preussiska blå igen och så tar i vitt i den, rätt så mycket vitt, och blir den liksom väldigt, väldigt kall. Väldigt kall vit, alltså typ is, liksom det blir liksom en isfärg typ. Och så har en riktigt saftig pensel. Ta den största jag har här. De här gillar jag att måla bakom med sådana här Bob Ross-penslar, sådana här platta sådana liksom. Torkar av den lite så den är ren. Jag brukar ha en liten spatel och blanda färgen också. Liksom en halv minut kvar så jag kan så måla lite bakgrund och sen så slutar vi för idag, tänker jag. Nej, jag vet inte vad jag är för likhet med någon sköldpadda och någon apelsin. Ännu mer vitt. Vitt är den. Jag berättar nu. Båda har skar. Okej, smart. Smart. Okej, vet du vad det är för likhet mellan matlagning och brottning då? Alltså likheten mellan matlagning och brottning. På 2 minuter bara. Jag ska ha någon ännu ljusare. Jag ska ha riktigt ljus. Oh, det har gått mycket färg. Preussisk blå här i. Så har ni fått till någon konstigt. Ja, lite så kan det bli ibland. Får man hälla över lite. Kommer ni på det eller? Nej, kast och rull är liksom likheten mellan brottning och matlagning. Kast och rull. Kul. Vet ni vad som har hänt med julstämningen då? Var den till vägen? Var julstämningen till vägen?
Detta är en riktigt klurig, riktig kluring alltså. Julstämningen försvann i domstolen. Julstämning. Alltså en stämning. Kul! Så då kan man byta det redan nu kanske. Eller liksom, jag vet inte. Eller bara köra på liksom. Vi får se. Exakt, kastrull. Okej allihopa, nu är det slut för idag. Tack för idag, så hörs och ses vi på onsdag. Då ska vi bygga lite med pappmaché. Och då på onsdag så blir det grunderna lite hur man bygger upp liksom innan skalet. Och sen på måndagen efter det, då blir det mest experimenterande och testa av olika material som man kan bygga med för att få olika ytor och sådär. Tack för idag, hejdå!